Hej! Jag heter Klara och jag bor i Stockholm tillsammans med min man Felix och familj. Jag väntar mitt 4:e barn. I den här serien kommer ni följa mig under hela min graviditet. Hej, det är Klara här igen. Nu är jag i vecka 32 och idag så ska ni få följa med mig på ultraljud. Vi ska nämligen se var moderkakan sitter placerad någonstans. Det visade sig nämligen när jag var i vecka 19 på det här stora ultraljudet att moderkakan satt i nerkant på den vänster. Och det är tydligen ganska vanligt när man är omföderska och i bästa fall så har den följt med livmodern upp. Men i annat fall så ligger den kvar där nere och på något sätt ligger för barnet så att man inte kan föda vaginalt och då måste man göra kejsarsnitt. Så det kommer jag ta reda på idag. Så det ska bli både rätt spännande och lite läskigt. Det som skulle kännas skönt om det blev snitt, det är att jag tror framförallt det här med att man vet när det kommer. Jag tycker att även fast det här är mitt 4:e barn så jag vet att det kommer börja snurra om några veckor. När ska den komma, när kommer den? Det är rätt skönt att veta när det kommer. När vattnet gick, då ringde jag in till BB Stockholm och då hade jag turen att jag fick ett rum faktiskt. Så att vi åkte in på kvällen där och fick sova i ett rum. Och Felix var med och vi sov där över natten och fick till och med frukost på morgonen. Och jag hade liksom lite värkar men inte alls farligt. Och sen hade jag tur för sen kom Gudrun Abascal in som skulle vara min barnmorska då. Det som kändes skönt den här gången till skillnad mot gången innan det var att jag förstod liksom vad jag behövde göra själv med andning och med kroppen och sådär. Och sen så fick jag epidural också. Jag fick inte lustgas, det har jag aldrig fått. Jag mår illa av lustgas, jag vill inte ha det. Och jag hade aldrig fått epidural tidigare, men det hade jag önskat att få den här gången. Och det som var skönt, det var faktiskt att hon var den som frågade om epidural. Jag hade inte frågat själv. Men när den kom så kände jag verkligen så här perfekt timing. Nu vill jag ha den. Ja, efter att epiduralen kom så var det ju knappt jobbigt överhuvudtaget. Sen var det otroligt jobbigt under jag vet inte om det var egentligen slutet på öppningsskedet. Jo men det var det nog. När jag kände att nu, sådär som man har hört folk säga innan. Jag har inte sagt det själv någon gång men jag sa det nu att nu står jag liksom inte ut längre. Men då sa hon faktiskt väldigt fint till mig. Då sa hon att bra, sa hon. För precis just så här måste det kännas för att det ska vända. Nu kommer det vända. Nu blir det bara lättare. Och det var faktiskt precis så som jag upplevde det också. Felix pappa jobbar som läkare på BB Stockholm. Och precis just när Is föddes då jobbade han den dagen. Och han var tydligen jätteorolig. Han är i vanliga fall världens absolut coolaste läkare. Men de andra barnmorskorna beskrev att han hade gått som en orolig höna utanför vårt rum hela tiden. Och jag tror att han var inne kanske 8 eller 10 gånger under förlossningen. Jag brydde mig faktiskt inte ett dugg om det. Precis när jag höll på att krysta då har jag ett minne av att Gudrun säger till honom att så här, nu Lars går du ut härifrån. Så att han fick liksom springa därifrån. Men sen kom han in igen så fort barnet var fött. Idag ska vi kolla på moderkakans läge. För att när du var här förra gången när du var i vecka 17-18 när man tittade på fostret. Då tyckte man att moderkakan satt för långt ner. Okay? Då brukar vi alltid kolla en gång till när man har kommit i vecka runt vecka 32. Så nu ligger moderkakan där den ska? Ja, för att när man tittade tidigare då trodde man att moderkakan låg här. Men nu ser vi att den har flyttat på sig och ligger där. Så då behöver jag inte göra ett snitt? Nej, inte kejsarsnitt för den här gången. Okej. Nu har jag precis varit där. Det visade sig att moderkakan satt nu där den skulle. Så det känns faktiskt jätteskönt. Jag kommer inte behöva göra ett kejsarsnitt. Och han var jätteduktig den här doktorn tycker jag. Otroligt gullig också. Han berättade att om bebisen föds på beräknat datum så kommer den väga 3230. Och det är faktiskt ganska precis vad alla mina barn har vägt tidigare. Så det stämmer nog också. Hejdå!